varmt välkomna ska ni alla vara till den här nationaldagsgudstjänsten då vi får fira Sveriges nationaldag tillsammans genom sång och musik och tal här inne och genom en stor fest. Och jag vill hälsa er som följer oss via kanal 10. Vi sänder live hos er idag och på vår YouTube-kanal. Varmt välkomna till den här sändningen. Lokalen har fyllts av människor i alla åldrar. Hela familjerna är här och det är pyntat med flaggor och ballonger. Och vi har en stor förväntan på att få fira den här gudstjänsten tillsammans. Och vi hoppas att ni som följer oss via tv-sändningen också ska känna er varmt välkomna och delaktiga. Och ni som är här inne idag, ni kommer få möta många olika generationer. Ni kommer få möta många olika nationer. För vi har satt ett tema för den här dagen och det är tillsammans. Tillsammans över alla gränser. Tillsammans över generationsgränser och tillsammans över kulturella gränser. För det är ju faktiskt så det är. Vi tillsammans är Sverige. Och det stämmer väldigt väl överens med Guds ord också. Och jag tänkte läsa ett Guds ord som inledning här ifrån Uppenbarelseboken. Därefter såg jag och se en stor skara som ingen kunde räkna av alla folk och stammar och länder och språk. De stod inför tronen och inför lammet, klädda i vita kläder och med palmblad i sina händer. Och de ropade med stark röst, frälsningen tillhör vår Gud som sitter på tronen. En underbar beskrivning av alla människor från alla håll och kanter som tillsammans får komma inför Gud. Och det är det vi ska börja med att göra nu innan gudstjänsten fortsätter. Så ska vi få lovsjunga tillsammans. Och vi ska få prisa Gud tillsammans med det här lovsångsteamet som också består av alla generationer idag. Så du är varmt välkommen att ställa dig upp tillsammans med oss. Så börjar vi med att prisa Jesus. Gud, du är god och din nåd är bara för evigt. Gud, du är god.
Halleluja. Upphöj kung Jesus.
Fader, vi vill tacka dig från djupet av våra hjärtan för att ditt ansikte är vänt till oss. Tack för att du inte har vänt ditt ansikte bort ifrån oss. Vi är så tacksamma att trots det liv vi många gånger lever, både som enskilda men också som nation, så har du inte vänt ditt ansikte bort ifrån oss. Utan du har vänt ditt ansikte till oss för att ge frid, för att ge nåd till frälsning, till upprättelse, inte bara för individer utan också för vår nation. Vi vill be att alla dina goda planer, vi vill be att alla dina goda tankar ska bli en verklighet också för oss. Det ska inte bara finnas som en dröm i ditt hjärta, det ska också bli en dröm i våra hjärtan. Och när vi drömmer samma drömmar, ger oss till din vilja och dina planer, då kommer upprättelse också till nationen, till våra städer, Fader, också till våra individer, vilken bakgrund vi än har. Nu är vi här idag för att verkligen lyfta upp en proklamation. Vi vill stå tillsammans, inte bara med varandra utan också tillsammans med dig, över alla gränser, för att ett välsignat Sverige ska bli en verklighet. I Jesu namn vi ber. Amen. Amen. Varsågod och sitt. Varmt, varmt välkomna ska ni vara. Jag vill bara beklaga att det har varit lite krig här. Det är ju så när det brukar vara viktiga tillställningar, viktiga arrangemang, så blir det ofta lite krig, och det har varit på vår tekniska utrustning, och därför så kunde vi inte ha texter och så just på våra skärmar som vi alltid brukar ha. Och det här var ju en relativt ny sång för oss alla, så det blev mest att de sjöng för oss. Men vi hämtar hem det och vi startade upp med den första och kunde ge, amen, nu börjar det hända saker. Det är saker i rörelse. Vi får se hur det här verkar fram allt eftersom. Men ett varmt välkommen till er alla som är en del av det här nationaldagsfirande på plats. Vi säger också ett varmt välkommen till alla som följer oss nu via kanal 10. Och även för er som följer oss via YouTube. Vi har en förväntan i våra hjärtan att det ska bli en välsignad dag. Vi är också väldigt, väldigt glada för att få säga ett varmt, varmt välkommen till Hans Eklind, hans syster Malin. Ska vi ge dem en riktig, riktig varm välkomstapplåd. Vi har verkligen funnit en stor tacksamhet i våra hjärtan och en sån glädje över relationen och gemenskapen. Och det har på så många olika sätt blivit till en välsignelse mitt i vårt arbete där vi sträcker oss ut på olika områden. Både när det gäller vår nation men också när det gäller vår relation till det judiska folket och till Israel. Och det underbara tycker jag med Hans Eklind då, för att han kombinerar någonting. Han är ju både riksdagsman men han är också präst. Och på bättre sätt kan man inte ta ett ansvar för en nation än att både inför Gud och inför folket arbeta för Sveriges bästa och alla som har funnit sitt liv inom de här ramarna. Så varmt, varmt välkomna ska ni känna er och vara. Nu ska vi gå vidare och vi ska få lyssna till en förskoleklass tillsammans eller med ledning utav Eva-Lena. Här har vi dem. Välkomna fram. Ge dem en varm, varm välkomstapplåd. Det underbara med barn, det är ju att de är vackra. Men jag tänker alltid när jag ser barn, det är vår framtid. Där står så mycket välsignelser vi ännu inte har sett. Så tänk in det alltid. Det är vår framtid, det är vår topp och det är Sveriges räddning. Gud välsigne er. Efter den här kören, jag bara säger det med en gång, så kommer vi få hälsa Kristina välkommen fram som ska få sjunga en sång. Johansson alltså, Kristina Johansson.
Då ska jag och Andreas framföra en sång som, ska vi se så får jag rätt höjd, som Annie Fridberg och Andreas Junés har skrivit. Och den handlar om Sveriges flagga, Sveriges fana och det kors som finns, det gyllene korset som finns i flaggan, och att den ska få ta sin rätta plats i vårt land. Ge oss liv i
Då är det med en stor glädje vi vill säga ett varmt välkommen till Hans Eklind. Genom en varm, varm välkomstapplåd. Tack. Kristina och Andreas först och främst. Wow. Den satt. Kära vänner, idag är vi samlade för att fira vårt land, vår nation, vår nationaldag. Den 6 juni är ju en speciell dag och det är ju riksdagen som valde att upphöja denna flaggdag som det var från början till en nationaldag. Och att det blev den 6 juni, det tror jag att ni alla vet, men för er som inte känner till det så är ju den 6 juni just en dag som markerar någonting, Gustavsdagen. Det var ju så att på den här dagen så tog Gustav Vasa makten och han tågade in i vår huvudstad Stockholm. Men det fanns också en annan anledning och det var vår grundlag som då antogs 1809, just den 6 juni. Och då hade ett sällskap på Skansen gått före, så sedan 1890 så har man på Skansen firat just den här dagen som en nationaldag. Men nu får vi alla göra det överallt, även här i Kristet Center. Och det är ju en dag som jag tänker att vi ska fira och jag tänkte uppehålla mig kring värderingar. För det är ju någonting som jag har med mig, inte bara i vikten av inom politiken att vi har goda värderingar. Men också som präst och kristen så tycker jag det här med värderingar är avgjort något som vi borde reflektera mycket mer över. Och då finns det ju värderingar i Sverige som vi kan vara stolta över. Och tänkte jag skulle nämna några. En värdering eller en kultur som vi har byggt upp i Sverige, den kallar vi för konsensuskulturen. Konsensuskulturen, det är alltså den förmåga som vi svenskar har att kunna hitta pragmatiska kompromisser, som det heter. Och jag fick lite panik nu alldeles när jag skulle be mig hemifrån, för då ringde ett parti, jag ska inte säga vilket. Men jag sitter ju och håller på att dividera om pensioner just nu. Och då ringde den företrädaren för det partiet till mig och sa: du Hans, jag skulle vilja diskutera det här med pensioner. Det går inte så bra, sa jag, för jag ska nämligen till Kristet Center hålla tal. Ja, fast nu måste vi ju prata om pensioner. Så jag gjorde det och så fick jag höra av mig till Per-Åke och säga: jag kommer, jag är bara lite försenad. Men det ändå, det där samtalet påminner mig om just detta. Alltså även om klockan är 11:15 när det gäller att hitta en kompromiss eller en lösning på vårt pensionssystem, den grundtrygghet som vi har i pensionssystemet, så ringde ändå den här personen till mig på nationaldagen för att om möjligt se, kan vi hitta en kompromiss? Så det här är nog, tror jag, väldigt typiskt svenskt. Och den är urgammal. Den kommer ju egentligen från sockenstämmornas och byastämmornas tid. Och faktiskt så var det ju redan på förkristen tid så att man hade ju ting för att kunna avgöra tvister och bivra brott. Vi har en luthersk, säger jag då som präst i Svenska kyrkan, arbetsmoral. Det är också en värdering som finns i vårt land. Alltså stoltheten över att kunna försörja sig själv. Att inte ligga andra till last, att göra sin plikt. En svensk tradition och en värdering. Vi är också ett av världens i särklass mest jämställda länder. Så är det. Vi talar ofta då om, eller ja, mina politiska motståndare pratar ofta om de moderna initiativen, reglerna och lagarna som har gjort detta möjligt. Att vi har ett väldigt högt deltagande bland kvinnor på arbetsmarknaden som skiljer ut oss. Också den rika förekomsten av förskolor. Men riktigt så är det ju faktiskt inte. De svenska kvinnofridslagarna, de stiftades faktiskt på redan på 1200-talet. Och då tror jag ingen nutida politiker var verksam. Lika rösträtt,
Ja, det kom ju att införas för 100 år sedan, säger man. 1921. Det är sant i viss mening. Men då går man förbi någonting. Man går förbi frikyrkligheten. Man går förbi mitt eget samfund. Jag växte upp som liten pojk. Svenska baptistsamfundet. Baptisterna hade nämligen lika rösträtt och för kvinnor och män 73 år före det att det infördes i Sverige. Man går förbi Frälsningsarmén. Frälsningsarmén, de såg till att kvinnor fick tala offentligt, klä sig i uniform och bli officer. Det här var ett konventionsbrott på den tiden. Så man hånar ju Frälsningsarmén för detta. Och då tänker kanske du och jag så här, ja, men det där är väl egentligen inte speciellt konstigt. Nej, det är det inte. Men för om vi som läser vår heliga skrift, vi ser ju att Nya testamentet rymmer så mycket av radikala idéer i den då väldigt patriarkala strukturen. Kyrkan visar liksom på ett alternativ till den ordning som då rådde. Och jag tänker inte minst på Jesu budskap om Guds rike. Vilka är det som ska få vara med i Guds rike? Ja, när Jesus talar om den här Guds rike så handlar det om en gemenskap. Inte om några få utvalda, några särskilt heliga, utan ju tvärtom så. Han utmanar ju sin samtid, men han utmanar oss än idag när han påpekar att, det är att han egentligen lyfter upp dem som vanligtvis stängs ute från denna Guds rike. De har en speciell plats i Guds rike. Vilka då? Ja, de socialt utslagna. Änkor, fattiga, sjuka. De som kanske också ansågs och anses ha en tvivelaktig moral, skatteindrivare, prostituerade. Det gällde helt enkelt de som var marginaliserade på Jesu tid. Av den struktur som då rådde, och den var patriarkal. Men kvinnor och barn nämner Jesus med eftertryck. De har plats i Guds rike. Vi kanske inte tycker 2022 att det här är så märkligt. Men där och då så var hans betoning radikal. Visste ni att Sverige var först i världen med att förbjuda barnaga? Den här personliga friheten vi har gjort Sverige så tolerant. Och vi har också kyrkorna i mångt och mycket att tacka för att vi fick en allmän förskola redan 1842. 1723 infördes faktiskt en lag om att föräldrar hade en skyldighet att lära sina barn att läsa. Varför då? Jo, därför att Martin Luther, reformatorn, han revolutionerade väldigt mycket på sin tid. Men ett av de stora bidragen som han hade med sig och som gjorde att analfabetismen i vår del av världen försvann väldigt snabbt. Det var hans iver över att du och jag ska kunna läsa den heliga skrift själv. Därför var det så viktigt att kunna lära sig att läsa. Vi har också i vårt land en kärlek och en respekt för naturen som är tydligt svensk. Den syns inte minst i svensk barnlitteratur. Så även om vår nationaldag är en tid för fest, så är det. Så är det också en osedvanligt välvald dag att reflektera över vilka värderingar som byggt vårt samhälle och hur vi vårdar dem så att de kan fortsätta att bygga vårt samhälle. Det heter ju nu mer i svensk politik att vi har svenska värderingar. Det var ju otänkbart bara för några år sedan. Men nu säger man att vi har svenska värderingar. Och det är väl gott så, kan man tycka. Men samtidigt så säger man att vi är som vilket land som helst. Och det tror jag inte ett dugg på. Jag tror inte att vi är likt något annat land. Tvärtom, jag tror att alla länder är olika och att Sverige idag har problem som vi bara kan lösa om vi förstår vad vårt land bygger på, våra egna traditioner och historia. Nu ska inte jag hålla på något prästförhör här med församlingen, men om jag säger så här, inte långt härifrån så växte en av Sveriges absolut främsta författare upp i Olshammar. Ingen som vet? Werner von Heidenstam. Det är strax söder om Askersund, så det är faktiskt nära från oss. Jag skulle vilja bara läsa upp några meningar som han har skrivit. Han skriver så här.
Den mark din fot under dans beträder. Vad allt du njuter, vad allt dig gläder, är köpt med offer av dina fäder. Summera väldigt mycket, tycker jag, det som fyller i alla fall mig idag. En stolthet över Sverige, men också en djup respekt för vad mina förfäder har möjliggjort att jag får leva i det här landet. Vi lever dock i en tid att, som jag upplever, att de här goda värderingarna hotas om vi inte förmår att hålla fast i våra värderingar. Av det skälet så tycker jag inte om att man summerar upp det som svenska värderingar. För värderingar byggs aldrig i ett vakuum. Det är kristna värderingar som har byggt vårt land. Min hustru Malin och jag, vi var häromdagen ute och gick med våra jyckar. Vi brukar göra det på kvällarna. Och vi går ju då och pratar naturligtvis. Och Malin berättar om en vän som nått pensionsåldern redan. Och då fick vi det oss att inse att då är inte vi så purunga längre heller. Men Malin och jag, vi träffades på 90-talet. Då var precis i det skedet när jag hade blivit vald till förbundsordförande för ungdomsförbundet här i Sverige, Kristdemokratiska ungdomsförbundet. Och jag fick då gå in i valrörelsen 1994, om ni kommer ihåg den, som förbundsordförande. Och Alf Svensson skickade ut mig land och rike kring. Bland annat för att han tyckte då att jag skulle prata om etik och moral. Jag var då inte präst redan då, men jag kommer ju att bli pressen. Men han anar väl Alf Svensson att här fanns det någon som tyckte det här med etik och moral var lite extra intressant. Att prata om vad som är rätt och fel, gott och ont, det mötte 1994, när jag tänker tillbaka på den tiden, ett kompakt motstånd från alla politiska partier. De undrade egentligen, vad i hela friden pratar om? Vad har det här med politik att göra, moral och etik? Det var då. Idag säger ingen enda på det viset. Alla vet att det som är gott och ont, frågorna om rätt och fel, i allra högsta grad måste vi hålla levande på alla möjliga platser. I familjen, på arbetsplatsen och inte minst, höll jag på att säga, i Sveriges riksdag. En av anledningarna jag tror att varför det här har kommit att bli en förståelse om det här med värderingar, varför det är viktigt i ett land, är för att vi har så väldigt många olika kulturer i Sverige idag. Och för att kunna hålla ihop ett land, ja, då måste vi ha någon form av etiskt modersmål. Någonting som vi har gemensamt. Och som kristen och som präst så har jag ju naturligtvis läst åtskilligt om detta som vi kallar för kristna värden. Någonting som faktiskt har format hela Europa som vi känner idag. Med värderingar om tolerans, öppenhet, jämlikhet, religionsfrihet, barmhärtighet. Det här kommer ur evangeliets mylla. Det är där kraften kommer ifrån. Därför menar jag att det är lite farligt när politiker till både höger och vänster yrvaket börjar prata om svenska värderingar när de inte ser var de här värderingarna kommer ifrån. De är svenska kan de vara, men de är förankrade i något. I lördags så gick jag iväg, eller cyklade gjorde jag. Sonen hade tagit bilen så jag fick med en liten cykeltur från mitt kedjehus i Adelsberg ner till Varberg för att vara med i den här manifestationen mot våldet. Som arrangeras av fyra syrianska föreningar. Under parollen, nu, det räcker nu att stoppa våldet. Och bakgrunden var ju de här tre unga männen som mist livet, som skjutits ihjäl ute i Varberga. Och det var starkt att stå och lyssna på de olika talen som hölls, inte minst från en av papporna. Som bönade och bad, nu måste det få ett slut. Sluta med våldet. Endast i år har alltså över 31, jag tror det är 31 personer just nu som har dödats i Sverige på grund av skjutvapen. Vi har minst en skjutning per dag i genomsnitt i Sverige. Och jag stod där och blev mer och mer tagen över själva manifestationen, men naturligtvis också väldigt i hög grad den sorg och förtvivlan som fanns där. Och då kommer en person fram när manifestationen är till ända och säger att tv vill intervjua dig. De hade lagt märke att jag var där och då ville de intervjua mig. Och då tänkte jag att ja, det kan väl låta göra. Men samtidigt så är det ju väldigt med en stor tveksamhet man låter sig intervjuas där och då. I och med att, jag vill ju inte liksom att det ska handla om någonting annat än det som manifestationen handlade och hade i centrum så att säga. Så jag funderar väldigt snabbt på vad jag skulle kunna säga. Och jag menar, som politiker höll jag på att säga så har man ju svar.
men kanske inte alltid de bästa, men man har ju sina svar. Vi måste få fler poliser som får tid och möjlighet att förebygga och beivra brott. Vi måste ha visitationszoner, vi måste ha tuffare vapenbrottslagar, vi måste få till anonyma vittnen så folk börjar våga vittna och så vidare. Vi måste ha föräldrastödsprogram så att familjerna blir den trygghet som en familj ska vara. För vi tror ju att trygga familjer skapar ett tryggare samhälle. Men när kameran sätter igång och hon ställer den här frågan, för jag förstod att det var det som var frågan, så hör jag mig själv helt plötsligt. Och det här är faktiskt sant. Jag hör mig själv helt plötsligt bara prata om någonting helt annat. Någonting absolut helt annat. Det jag lyfte fram var att vi måste slå vakt om den kristna människosynen. Att människan har ett lika, okränkbart och unikt värde. När respekten för människolivet devalveras, menar jag på, då är vi på ett sluttande plan. Och då kan man också ta till skjutvapen på ett annat sätt än om man såg att den person som jag måhända inte tycker speciellt mycket om eller måhända har en uppgörelse med om makten över ett visst område, men att det är en Guds skapelse som står framför mig, en Guds dotter eller son. Det tror jag gör stor skillnad. Och det här med en kristen människosyn, det är nu ingenting som FN kom på under någon smart konferens. Jag möter det hela tiden faktiskt. Man tror det här med att människan har ett unikt och lika värde. Ja, det är något som FN har beslutat om. Ja, men varför gjorde de det då? Var det någon smart kille eller kvinna som kom på det här? Nej, det är Gud själv som är anledningen till att vi har den synen. För Gud sa, låt oss skapa människor och gör dem till vår avbild. Därför har människan ett unikt och okränkbart värde. Så det har inte med Platon eller någon smart filosof att göra. Men det som kan vara viktigt också för oss att veta, det är ju att den här värderingen om att människor har ett lika unikt och okränkbart värde, det är ju ingenting som gäller världen över. Alltså vi kan ju tro det. Det låter så ibland. Men det finns en annan deklaration som gjordes 1990. Kairo-dokumentet som skapades av islamiska konferensorganisationen. Där slås en helt annan människosyn fast. Som bygger på sharia. Och här motsätter man sig faktiskt tanken om att alla människor har ett lika värde. Är då det här med ett unikt och lika värde någonting som kommer att gälla för all tid och evighet därför att Sverige har skrivit under ett FN-dokument? Svaret är nej. Jag känner mig därför extra styrkt av att ha fått sitta i riksdagen och vara med och argumentera för det här människovärdet. För jag upplever att det är alls inte självklart långt därifrån, även här i Sverige. Jag tänker exempelvis på alla barn som föds med Downs syndrom. I Sverige så föds varje år ungefär 120 barn med Downs syndrom. Och det här är en minskning som från förr. Då låg man på mellan 200 till 300 barn per år. Andelen aborter har ökat från 45% 1999 till 80% 2016. Med hjälp av en avancerad fosterdiagnostik så räknar man med att inte ett enda barn kommer att födas efter 2030 med Downs syndrom i vårt grannland Danmark. Inte ett enda barn. Att man som blivande förälder inte gärna vill att ett barn ska ha en funktionsnedsättning, det är inget konstigt. Det kan jag fullt ut förstå. Jag och Malin har fått 3 söner utan funktionsnedsättningar och vi känner att det känns bra. Jag lägger ingen moralisk värdering i det alls. Men hindren finns ju i samhället, tänker jag, inte individen. Och det är det här perspektivet som jag vill ha med mig. Därför så tycker jag det här med LSS är så viktigt, att inte neddragningar görs. Så att även de som är mest sårbara, de som har en grav funktionsnedsättning, får möjlighet att leva sitt liv så fullt ut som möjligt. Och jag tror att när ditt och mitt människovärde, för det är det jag upplever finns i Sverige, kopplas till vad vi presterar, om vi är en ekonomisk belastning eller inte, då är vi på ett farligt sluttande plan. Och vi ser det också när det gäller diskussionen om att människor ska kunna få avsluta sina liv tidigare än vad som naturen när tiden så att säga är slut. Så de här värderingsskillnaderna, menar jag, de finns. Det handlar om att upprätthålla någonting som är viktigt och som har varit naturligt i Sverige.
En annan sak som också har kommit upp som har gjort mig väldigt bekymrad, och jag reagerade med en inte så liten grad av ilska, ska erkännas, även om jag kan bli riktigt arg, ska jag väl erkänna. Det är när jag märker att det finns en antydan om att svensk lag inte ska gälla lika för alla. Då blir jag upprörd i mitt inre. Svensk lag har av tradition varit lika för alla, oavsett religion, kultur eller någonting annat. Och när då centerledaren går ut och börjar fundera om vi inte ska inskränka yttrandefriheten under Ramadan när det gäller muslimer, då blev jag oerhört upprörd. För det där är livsfarligt. Malin och jag, vi åkte ner den dagen då det brann piquébussar, polisbilar i Sveaparken där jag växte upp, bara en kvarter därifrån. Och vi såg de här brinnande bilarna. Malin grät och mina tårar, de var väl mest inombords. Men det kändes så djupt overkligt att se detta mitt i vårt Örebro. Om man tänker tanken att vi ska ta speciell hänsyn och inskränka yttrandefriheten under Ramadan, då är ju budskapet att våldsverkarna, islamisterna, de som de facto försökte döda svensk polis, då har de vunnit. Det budskapet får vi aldrig någonsin skicka. Vi kan ta frågan om religionsfrihet. Men tänker vi, men den är väl, finns ju här i Sverige. För många av oss var jag, men inte för alla. Många av er här inne, ni vet vem John Marco Brisch är. En nära vän till mig. Han konverterade från islam till kristen tro när han kom hit till Sverige. Han mötte budskapet om Jesus Kristus. För honom gäller inte religionsfriheten på samma sätt som för dig och mig. De hot som John Marco får ta emot på grund av att han har lämnat islam för kristen tro, det har ingenting med religionsfrihet att göra. Många pratar om religionsfrihet i Sverige, men jag ser dem aldrig, jag hör dem aldrig när det gäller exempelvis konvertiter. Någonting som jag som präst och församlingsherde jobbade med innan jag kom in i Sveriges riksdag. Yttrandefriheten, den finns väl där. Ja, jag har redan tagit ett exempel på att till och med svenska politiker börjar fundera på om man ska dra in den lite grann. Men det här är ett reellt problem. I Kairo-deklarationen så står det i paragraf artikel 22a så här, lyssna. Var och en har rätt att uttrycka sin åsikt fritt på ett sådant sätt som inte skulle strida mot principerna i sharia. Slutcitat. Strängnäsbiskopen å andra sidan, Thomas Simonsson, han skrev 1439 så här, alltså det är ju nästan 600 år sedan, under sin frihetssång, ni kanske känner igen det här. Frihet är det bästa ting som sökas kan all världen kring. Det gällde då och jag tänker att det gäller nu. Avslutningsvis, mina vänner, för några veckor sedan så träffade jag en person som jag tror många av er känner igen, Sebastian Staxet. Han kom till Sveriges riksdag. En helt fantastisk historia om hur Jesus kan förändra liv, om jag nu uttrycker mig lite försiktigt. Men det som var intressant var att Sebastian, han går ju vidare nu. Han vill se en väckelse över Sveriges land. Han tillsammans med prästen Hans Weichbrot och med flera har ju haft tältmöten som precis satt igång före pandemin. Sen fick de ställa in dem där, men alltså de skapar ju kaos var än de kom och skulle ha sina tältmöten. För det var så otroligt mycket folk som ville lyssna till Sebbe och till Hans. Och det var absolut inte bara folk som redan hade upptäckt den här stora skatten, evangeliet om Jesus Kristus. Utan det var människor som inte hade upptäckt som ville höra. Sebastian har en förmåga att nå ut till människor som jag bara ber att Gud ska välsigna med all kraft. Han vill fylla Tele2 arena med över 30 000 människor. De ska sätta upp reklam. På varenda tunnelbana i Stockholm så kommer folk möta Johannes 3:16 när man kliver av tunnelbanan. Jag tror att det här kommer göra skillnad om vi får en väckelse. Vi sjöng lite grann om det redan, men jag tror i praktiken att det är så. Och då vill jag vända mig avslutningsvis till dig och till mig också. Den där väckelsen, den där kraften, den är du och jag helt avgörande att den faktiskt kommer till stånd. Visst har Sebastian en alldeles unik position. Per Åke har som eran församlingspastor
en unik position. Jag har det som riksdagsledamot, men det handlar ju inte om det. Därför om vi läser evangeliet så ser vi att Jesus kallar oss att vara där vi är. Vi är verktyg i Guds händer alldeles oavsett var vi befinner oss. Och där vi befinner oss så ska vi försöka göra skillnad. Gud har liksom ingen annan modell än dig och mig. Han har ingen reservplan. Vi är den enda planen som han har. Och det är ju det som är så fascinerande när man läser om hans lärjungar. För det är ju inte, alltså det var inte den tidens mest skarpaste och mest välutbildade och materiellt mest starka människor. Utan det var vanliga människor. Men när Gud välsignar en människa och ger hjälparen, parakletos, den helige ande, då är det den vanliga människan som kan göra en väldigt stor skillnad. Så jag tänker att den här väckelsen, den är din och min att vara med och skapa också. Häromkvällen så, när vi var ute och gick med hundarna, så säger min hustru så här till mig: har du sett fisken på vattentornet? Ni vet, de bygger ett nytt vattentorn uppe i Adelsberg. Och de håller på att göra någon strutliknande plåtgrej runt den här vattentornet. Så det ska se lite trevligare ut än bara en stor cementklump. Och då säger jag: vad då för fisk? Och så där borta. Det är ingen fisk, säger jag. Och så när vi kommer lite närmare så ser jag det klart och tydligt. Fisken. Den kristna symbolen, fisken. Ni vet ju det att ichthys är ju det grekiska ordet för fisk. Så det hade man redan tidigt. Jesus Kristus, Guds son, frälsaren. Det är bokstäverna. Men när de kristna var som allra mest förföljda i början av den kyrkan när den byggdes upp, så kommunicerar man ju med fisken. För jag kunde inte veta, är det en vän eller fiende som jag nu pratar med? Så då ritade jag första hälften av fisksymbolen. Och var det då en broder och syster i tron, så tog den personen och slutförde fisken. Det var ett tecken på gemenskap. Och jag tänker, vilket tecken att upptäcka den på det nya vattentornet. Om det är medvetet eller inte, jag vet inte. Men jag måste erkänna, jag var alldeles varm inombords och tänkte, det där är ett tecken. Svenska flaggan har vi sjungit om. Den kan vi också vila våra ögon på, för där finns korset. Korset som är vertikal och horisontell bjälke. Den vertikala är symbolen för försoning mellan Gud och oss människor. Och den horisontella, det är den försoning som Gud och Jesus vann åt oss. Och den försoning som ska finnas mellan oss människor. Det är alltså det dubbla kärleksbudet som finns i korset. Du ska älska Gud och människor. Korset har alltid varit centrum för vår svenska flagga. Och min uppgift både som präst och riksdagsledamot är att det kristna tron ska alltid vara den värderingsbas som vi bygger vårt land på. Får jag be er alla nu att ni står upp? Och så skulle jag vilja tillsammans med er utbringa ett fyrfaldigt leve över vårt svenska fosterland. Sverige leve, hipp hipp, hurra, hurra, hurra. Bra! Ni är varsågoda att sitta igen. Stort tack, Hans. Jag ska knyta an till några av de saker du sa för att presentera nästa inslag. Du sa att vi ska slå vakt om en kristen människosyn och att det finns värderingar värda att strida för. Och nu ska vi få se en dans till en låt som heter Love's Worth the Fight. Det finns en kärlek mellan oss, det finns en kärlek till varandra som det faktiskt är värd att strida för. En Guds kärlek utgjuten i våra hjärtan till alla människor, och den kan vi välja att ta strid för idag. Så Febe och Rut, varsågoda, och vi kommer släcka lite i lokalen så vet ni. Love's a war till the end. It's a fight I don't know how to win. In our hands,
broken hearts? Can we unbreak these broken hearts? What if we live? Underbart. Nu ska vi ha en stund av bön på ett litet annorlunda sätt. När vi bad för den här dagen så fick jag det i mitt hjärta att jag skulle vilja att någon, i det här fallet Anna Karlsson, skulle be för att få en skriven bön. Och den ska vi be på många olika språk. På svenska, kirundi, portugisiska, amariska, farsi och engelska. Det är lite utifrån just det här tillsammans över alla gränser. Alla de här språken har en förankring i vår församling också. Och därför så hälsar jag er välkomna fram nu som ska finnas med och be. Det är Elsa Karlsson, Hailey Hope Kira, Johanna Nogiera, Berhane Asva, Morskan Haseli och Jannik Gustafsson. De kommer att på olika sätt nu då be sitt modersmål. Och nu när allt det här fungerar så kommer vi kunna få fram bönen. Så vi kommer att få höra den först på svenska. Sen kommer den texten att ligga framme på just screenen där. Och då kan vi följa med även på de andra språken. Och innan vi nu startar så vill jag bara stryka under någonting. Guds ord säger så här genom Timoteusbrevet att en av de grundläggande uppgifterna, utmaningarna som vi har som Guds folk, det är ju att be för alla människor. Det står så i Timoteusbrevet. Först och främst ska vi be, åkalla, förbön, tacksägelse för alla människor. Och sen ska vi be för alla som står i makt, myndighet, för att det må gås väl, för att
landet ska kunna bli välsignat och för att människor ska kunna komma till insikt om sanningen. Jag skulle vilja stryka under just detta att jag blir så tagen. Jag tycker att det var ett enastående förkunnelsetal som vi fick genom Hans Eklind. Han är en person vi i allra högsta grad behöver omsluta och leva med i förbön. Därför att han upprätthåller en position där han kan vara en skillnad, avgöra någonting. Och är det någon man har ett förtroende för i den rollen så är det ju han. Och därför vill jag frimodigt göra någonting ändå i det här fallet. Och det är att jag vill uppväcka ett stort förbönsengagemang för just Hans. Och för att du ska få hjälp och ha en påminnelse hemma så har vi några sådana här flyers. För där det står vad han står för och vill arbeta med. Och du kan ta med en sådan hem också efter just den här delen. Och vi går ut på vårt garden party. Så har du en påminnelse. Du har ett ansikte. Du har en person. Du har de ståndpunkter han står för och vill jobba med där. Och då har du ett underbart bönematerial att be utifrån. Så nu lämnar jag över. Ni är förberedda. Ni vet vilken ordning ni ska ta det. Och det ska bli fascinerande. Om vi bara ska pricka lite rätt. Du ska börja med svenska. Och sedan fortsätter vi med kirundi. Och sedan så blir det portugisiska. Och sedan ska vi se så blir det amhariska. Ja, nästan rätt sa jag där. Du ska ju få mikrofonen sedan. Och sedan har vi farsi. Och sedan så har vi engelska. Och då ska du ha micken där. Och du kan få min också mick. Gud välsigne dig. Himmelske Fader, vi söker dig idag. Tack för att du hör oss och lyssnar till våra hjärtans bön. Vi ber för alla i vårt land, från den allra yngsta till den äldsta. Vi ber för ungdomen som just ska börja bygga sitt eget liv och för den som arbetar hårt och försörjer sin familj. Vi ber för de små barnen som växer upp. Beskydda och bevara dem. Ge vishet åt föräldrarna att förstå barnens bästa. Vi tackar för alla de äldre som byggt det vi har idag. Vi ber att de ska få mötas med respekt och värdighet och att vi ska lära av den erfarenhet de har. Herre, vi ber att du ska vända fädernas hjärtan till barnen och barnens hjärtan till deras fäder. Vi ber för den som söker skydd från ett främmande land och för den som levt här i generationer. Herre, du bad för oss att vi skulle vara ett. Nu ber vi för våra egna liv på samma sätt. Vi vill vända oss till varandra, inte bara i ord utan också i våra hjärtan. Vi vill förstå vad det betyder att vara tillsammans. Att bygga ett rike i handling och med din kraft. Förlåt oss när vi låter gränser hindra oss från att lyssna på varandra. Förstå och lära. Förlåt oss när vi bygger murar runt vårt eget. När vi håller hårt om det och inte delar. Lossa banden av rädsla och gör oss fri att älska som du vill. Ge oss mod att våga släppa in en till. Fader, du som läker och helar oss. Upprätta det som blivit brutet. Berör våra hjärtan med din kärlek så vi ser. Och sedan ger den vidare till fler. I Jesu namn. Amen. Da ua tuesuri migjuru tuje kukurondara uyumusi. Ora kote ko tun viriza kande yun va isenge shoi komo tima. Tora senge abano bo se mugi hugu chacho. Kuva kumoto kushika kuva kukuze. Tora senge abano bo se umuyagawa atanguye kubuka umuzima ugiwe. Nuwe se akora katika goye. Nungabore unyangu wiwe. Tora senge abano bagi kora Urindire kande umbazigame. Nu hugge
abavye ingo bamenya ikiza abana bakeneye turashimiye abasaza babo ivyo dufise umuyumusi turasengeye ngo boronke itekane icyubahiro tunabigireko mwami turasengeye ngo usangeye sanganye imitima y'abana n'abase turasengeye ubusama ubuhangiro aba muhungu kandi nubo weye hano imyaka myinshi mwami baradusengeye ngo tube umwe turabisengeye ku buzima bwacu turashaka kubana by'ukuri bitari mu majambo ahubwo bivyo ku mutima turashaka gutahura by'ukuri insigura yo kubana kubaka umgamo bwiwe mu ngiro nyegimedisa sawa tugire imibati yawo tweretse inzitizi bikatubatse kumvirana gutahura no kwiga tubahara kutwabatse inzitizi ku vyuko igihe twegengeroko n'indi samugire ivyoco n'abandi tubahore imigoti y'ubwoba dukundane ngo ubushaka duwe ishaka yo kugurira abandi mwami webe uhoza kandi ugakiza nusanure ivyacu sabatse kurako mutima yacu n'urundo rwawe kugira tubone hama dutangu urakundo mu izina ya Yesu amen. Pai Celestial, te buscamos hoje. Te agradecemos porque nos escutas e ouves a oração dos nossos corações. Oramos por todas as pessoas na nossa nação, desde o mais novo até o mais velho. Oramos pela juventude que recém irá começar a construir a sua própria vida e por aquele que trabalha duro e sustenta a sua família. Oramos pelas pequenas crianças que estão crescendo. Senhor, protege e guarda-las. Dê sabedoria aos pais para que possam entender o que é melhor para eles. Te agradecemos por todos os idosos que têm construído o que temos hoje. Pedimos que eles possam receber respeito e dignidade e que possamos aprender com a experiência que eles têm. Senhor, pedimos que Tu voltes os corações dos pais para os seus filhos e os corações dos filhos para os seus pais. Oramos por aqueles de um país estrangeiro que buscam refúgio e por aqueles que têm vivido aqui por gerações. Senhor, Tu oraste por nós, que fôssemos um. Agora oramos por nossas vidas da mesma forma. Queremos aproximarmos uns aos outros, não só em palavras, mas também em nossos corações. Queremos entender o que significa estarmos juntos e construir o Teu reino com ações e com Teu poder. Perdoa-nos quando deixamos limites impedirem a nós de ouvirmos uns aos outros, de entender e aprender. Perdoa-nos quando construímos muros ao redor do que é nosso, quando nos apegamos e não compartilhamos. Solta as amarras do medo e nos faz livres para amar como Tu queres que amamos. Nos dê coragem de deixar mais alguém entrar. Pai, Tu que cura e restaura-nos. Ergue novamente o que foi quebrado. Move nosso coração com Teu amor, para vermos e compartilharmos o Teu amor com o próximo. Em nome de Jesus. Amém. ሰማይ እና ምድርን የፈጠርክ እግዚአብሔር አምላካችን ሆይ ስለዚህች ጊዜና ሰዓት እናመሰግናለን። አሁንም በዚህች ጊዜና ሰዓት ስለ ስዊድን ጸልያለሁ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም በስዊድን ላይ ያለ የጠላት አሰራር የጠላት ሐሳብ የጠላት ዓላማ ሁሉ የፈረሰ እንዲሆን በክርስቶስ ደም የተመታ እንዲሆን ያንተ ሐሳብ ብቻ ያንተ ዓላማ ብቻ እንዲፈጸም እንጸልያለን እግዚአብሔር አምላካችን ሆይ የሽማግሌዎችን ያባቶችን ልብ እንድትመልስ ወደ ልጆችም ያባቶቻቸውን መንገድ ያባቱን መንገድ እንዲከተሉ
እንዲሰሙ የቀድሞን የወንጌልን እውነት የክርስቶስን እውነት እንዲሰሙ እንዲከተሉ የእግዚአብሔርን ቃል እንዲከተሉ ወደ እግዚአብሔር እንዲመለሱ ወደ አንተ እንዲመለሱ እንጸልያለን። በስዊድን ላይ መንፈሳዊ አይናቸው የህዝቡ መንፈሳዊ አይን እንዲከፈት ሁሉ ሰው ወደ አንተ እንዲመለከት እንጸልያለን። የጠላት ሐሳብ የጠላት ዓላማ ሁሉ የከሸፈ የተመታ የፈረሰ ይሁን። ከተለያየ ሀገር ደግሞ መጥተው በስዊድን የተጠለሉ ህዝቦች እግዚአብሔር አምላካችን ሆይ በተለያየ ችግር ውስጥ ያሉ የተቸገሩ አንተ አይኖቻቸውን እንድታበራ መንፈሳዊ አይኖቻቸውን እንድትከፍት እንድትረዳቸው ወደ እውነት እንድትመራቸው ከችግራቸው እንድታወጣቸው መንገድን እንድታሳያቸው በዚህ ሰዓት እንለምናሃለን። እግዚአብሔር አምላካችን ሆይ በሰማይ ያለው ያንተ ፈቃድ በሰማይ ያለው ያንተ ዓላማ በጌታ በኢየሱስ ስም በዚች ምድር ላይ በስዊድን ላይ በኢሮፕ ላይ እንዲፈጸም እንጸልያለን። የወንጌል እውነት የክርስቶስ ኃይል በዚች ሀገር ላይ ሁሉ እንዲመጣ እንለምናሃለን። ጌታ ሆይ አባቶቻቸውን ወንጌልን በተለያየ ሀገር ሲሰብኩ የነበሩ የነርሱን ጸሎት እንድትሰማ የልጆችን ልብ ወደ አባቶች እንድትመልስ በዚህ ሰዓት እንለምናሃለን። አንተ ትልቅ አምላክ ነህ፣ ሁሉን ማድረግ ስለምትችል እናመሰግናለን። ይህንን ጸሎት ይህንን ልመና በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ጸለይን፣ አሜን። ای پدر آسمانی، ما امروز به دنبال تو هستیم. سپاسگزاریم که صدای ما را شنیدی و به دعای قلبمان گوش دادی. ما برای همه مردم کشورمان از کوچک تا بزرگ دعا می‌کنیم. ما برای جوانانی که به تازگی شروع به ساختن زندگی خود کردند و برای کسانی که سخت کار می‌کنند و خانواده‌های خود را حمایت می‌کنند دعا می‌کنیم. ما برای کودکان خردسالی که بزرگ میشوند دعا میکنیم که آنها را حفظ و از آنها محافظت نمایی، به والدین حکمت عطا فرمایی تا بهترین شکل منافع و علایق کودکان خود را درک کنند. ما برای آنچه امروز داریم از همه بزرگترهایی که تمامی اینها را برای ما فراهم ساختند تشکر میکنیم. دعا میکنیم که با احترام و با عزت با آنها برخورد شود و ما از تجربیاتی که آنها دارند درس بگیریم. پروردگار از تو می‌خواهیم که دل پدران را به فرزندان و دل فرزندان را به پدرانشان برگردانی، آنها را به هم نزدیک گردانی. ما برای کسانی که از این کشور از یک کشور دیگر آمدند و نیاز به حمایت دارند و برای کسانی که نسل‌ها در اینجا زندگی کردند دعا می‌کنیم. پروردگار تو برای ما دعا کردی که یکی باشیم، حالا ما هم همینطور برای جان خودمان دعا میکنیم. ما میخواهیم نه تنها در کلمات بلکه در قلب خود با یکدیگر رو بیاوریم. ما میخواهیم بفهمیم و درک کنیم با هم بودن و ساختن پادشاهی تو در عمل با قدرت به چه معناست. ما را ببخش وقتی که اجازه میدهیم مرزها رو ما را از گوش دادن درک کردن و یادگیری باز دارند. ما را ببخش وقتی به دور زندگی خودمان دیوار میسازیم و به آن محکم چنگ میزنیم و آن را با کسی شریک نمیشویم. خداوندا بندهای ترس را باز کن، ما را آزاد کن تا آنطور که تو میخواهی دوست بداریم. به ما شهامت بده تا جرأت کنیم دیگری را وارد زندگی ما نماییم. ای پدر، ای که تو شفا دهنده هستی، ما را شفا میدهی. از نو برقرار کن آنچه را که شکسته است. با عشق قلب ما را لمس کن تا ببینیم و سپس عشقت را به افراد بیشتری منتقل کنیم. در نام عیسی مسیح، آمین. Heavenly Father, today we turn to you. We thank you for listening to us and the prayer from our hearts. We pray for all the people in our land, from the youngest to the oldest. We pray for the young starting to build their own life and for the person who is working hard to support their family. We pray for the young children growing up. Keep them and protect them. Grant wisdom to the parents to understand what is best for the children. We thank you for the elderly who have built what we have today. We pray that they will be treated with respect and dignity and that we shall learn from their experience. Lord, we pray that you shall turn the hearts of the fathers to the children and the hearts of the children to their fathers. We pray for those who seek protection from another country and those who have lived here for generations. Lord, you prayed for us that we should be one. Now we join in that prayer for our own lives. We want to turn towards one another, not only in words, but in our hearts. We want to know and understand what it really means to be together in action, building your kingdom in your power. Forgive us when we allow boundaries to hinder us from listening to one another, understanding and learning.
Forgive us when we build walls around us, when we hold tight, not sharing. Release the bonds of fear. Set us free to love like you. Give us courage to let one another in. Father, you who heal and reconcile, restore what has been broken. Touch our hearts with your love, that we may see and share your love with others. In the name of Jesus, amen. Vi ska sjunga välsignelsen över er. Bashad ba hazaran nazloyetam farmilofar zandonetam o batohas yeah.
Ichas do alech leafei dorot mispachtecha viladecha dorotecha acharecha. Umagisha vohorahu kuma jango vavebose narovya. Children, may His presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you, He is with you. Idimitko, Odinigo, Idimitro, Odimutko, let the mark not, let the youth not, amen. Då ska vi avsluta den här stunden genom att stå upp och sjunga vår nationalsång med tacksamhet och glädje i våra hjärtan. Och vi får stöd och hjälp utav våra vänner. Jesus.
Fantastiskt, vilken fest vi har fått ha, vilken gudstjänst vi har fått ha. Jag tror vi har fått göra tjänst inför Herren med där vi har delat och bett och fått sjunga ut över vårt land. Och vi är så glada att ni har velat dela den här stunden med oss. Men det slutar ju inte när vi slutar här inne, utan vi har ju ställt i ordning ett garden party för att kunna fortsätta fira den här dagen tillsammans med alla er som är här idag. Och nu ska jag ge dig lite information innan vi går ut och njuter av den här underbara festen. Om du har matbiljetter som du inte har hämtat ut, som du fortfarande vill liksom, hämta, då är det vid några pelarbord utanför dörrarna här som du hämtar din biljett. Det finns ett fåtal extra biljetter. Om det är någon som är gäst här idag och inte har köpt mat, så finns det några extra. Och annars kan man köpa korv med bröd ute på aktivitetsområdet om man känner att man vill stanna kvar och njuta av lite mat och gemenskap. Sin mat hämtar man mellan våra två huvudbyggnader här i den asfalterade gången som är mellan våran kyrka och skola. Då finns det tydliga skyltar vart du hämtar ut din förbeställda mat någonstans. Och sen finns det gott om sittplatser på våran skolgård. Där kan man sitta och äta och njuta. Efter maten så får man gärna stanna ytterligare och dricka kaffe och äta tårta. Och det bjuder församlingen på idag. Så församlingen har bakat tårta här och tagit med. Så då går man in här i kafeterian och hämtar kaffe och tårta och tar med sig där ut i solen och fortsätter att njuta. Och på aktivitetsområdet så finns det ju massor med saker för barn och tonåringar och ungdomar och ett och annat för dig som vuxen också. Och det är gratis att delta i våra aktiviteter. Så när man har fått lite mat i magen så får man gärna klättra på klätterbackar eller hoppa hoppborg eller bli ansiktsmålad och så vidare och så vidare. Så vi tackar så jättemycket för att ni har varit del av den här gudstjänsten. Vi tackar er som har följt oss via kanal 10 och YouTube. Och hoppas ni också har känt er välsignade av det ni har fått ta del av. Och så fortsätter vi vår gemenskap. Ska vi ge en stor applåd till Hans Eklind och till alla medverkande den här dagen. Då är ni välkomna ut på garden partyt.